Jag vill göra skillnad genom att hjälpa folk att få en relation till naturen. För har vi en relation till naturen, då är vi också rädda om den. Sen så mår man ju väldigt bra när man är där ute och deltar i våra aktiviteter. Ett friluftsfrämjande för alla betyder för mig för alla. Oavsett om du är framåt, du är blyg, tillbakadragen, tycker om att ta plats, du har en funktionsvariation, du kommer från ett annat land, du är gammal eller ung. Så att för mig så är det verkligen ett friluftsfrämjande för alla.